Och jag tänkte mig en cirkus, den allra finaste som getts. Röda lampor kring manegen, tre trumpeter, en trapets. Akrobater i paljetter, direktörer i kostym. Sockervadd och fribiljetter, primadonnorna med plym. Inga tama elefanter, inga clowner, ingen gråt. Inga avsågade tanter, ingen ängslan efteråt. Där är grannar och kusiner och en häst du aldrig sett. Trollerier där kaniner gör kaniner rätt och slätt. Inga stora sensationer utom det vi faktiskt ser. Inga brustna illusioner, inga luften om något mer. Där är gott om plats för alla, ingen spelar under hot. Skulle lindansaren falla, skulle någon ta emot. Och där är Chaplin, Mary Bickford, Buster Keaton, Chuck Tati, Janis Joplin, Otis Redding, Sigmund Freud, Marie Curie, Astrid Lindgren, Mussolini, Sitting Bull och Wounded Knee. Och en kista från Houdini som vi har Mussolini. Gertrude Stein och Barbro Alving åker rullskridskor i spån. Oscar Wilde och Karin Boye skrattar gott en bit ifrån. Barn och hundar och en särskild hund du kände sen förut. I en enda föreställning utan början eller slut. Inga stora sensationer utom det vi faktiskt ser. Inga brustna illusioner, inga löften om något mer. Och du frågar om jag tror på något slags liv efter det här. Du, jag tänker mig en cirkus dit vi kommer som vi är. Ja, jag tänker mig en cirkus, den allra finaste som getts. Röda lampor kring manegen, tre trumpeter, en trapez.